É off-team, é offline. Ok, ah, tá. Oi, Ian. Oh! Så tror jag. Ja, igen. Den här, jag tror fan att jag kan använda den här. Alltså what the fuck mitt stream. Alltså vad fan två hits på Den här såg skit clean ut. Ja. Search and destroy. Det var fan reload alltså. Ja, reload den för fan. Så mitt stream. Back to back. Oh, yes! Monta, jag satte. Yes!